Shit, vad klockan är mycket. Bort med dig. Va? Sov du där bara? Hotellreceptionen är hotellets hjärta och dess visitkort. Du är den första anställda som gästen träffar på hotellet och det är du och ditt agerande som är avgörande för hur gästen kommer att trivas på hotellet. Du vill upprätthålla och förbättra dina språkkunskaper eftersom branschen behöver språkkunniga personer. I vår utbildning ger vi dig nyttiga kunskaper som behövs i rollen som hotellreceptionist för att du på bästa och mest servicemedvetna sätt ska kunna hantera uppkomna situationer. Om du har förmåga att se andra människors behov och förväntningar, har hög servicekänsla och är stressdålig, då passar du bra i en hotellreception. Receptionist är en yrkesutbildning som förbereder dig för ett omväxlande yrke på hotell, vandrarhem och pensionat. Här vet vi vad vi sysslar med.